Vad som hände kan man säga efter det här stora genombrottet på NK, som hände det också en annan utveckling kan man säga i smaken. Och plötsligt så, vi hade 1947 års män, det var en kvinna med, som fick ett genombrott för abstrakt konst. Och plötsligt var man lite ute efter en annan typ av mönster. Kanske mer geometriska, mer abstrakta. Och Lisbeth och Gocken var ju, de älskade ju att teckna av växter i sin trädgård eller växter i naturen. De var kanske för naturromantiska för den här sidan av utvecklingen. Så lite var det faktiskt så att NK övergav dem. Och det kan man, men då fanns det genast en helt annan. Affärsidé som längtade efter deras mönster, som såg att det fanns en möjlighet i dem, och det var hemslöjden. Och hemslöjden på 40-talet var ju stark i Sverige, och det fanns hemslöjdföreningar över hela landet. Och Leksands eller Dalarnas hemslöjd, när, i och med att de nu var grannar med Lisbeth och Gocken som hade flyttat till Leksand, så inledde de ett samarbete. För hemslöjden var det hela tiden viktigt att ha olika typer av produkter, framförallt produkter som de kunde sälja ganska snabbt och som inte var så dyra och som folk längtade efter. Och det här är ett typiskt exempel på ett tryckt motiv som man kunde sätta upp på väggen. Det kunde också vara, du kan gå över med en sån här tablett. Det här att arbeta fram, kan man säga, produkter med tryckta motiv för hemslöjden. Och det fick ju faktiskt väldigt snabbt en spridning över hela landet. Så den här Stockholmsfixeringen som ändå NK stod för, Elsa Gullberg stod för, även Svenskt Tenn, den hade ju en helt annan krets utanför storstaden. Och de, kan man säga, där kommer Lisbeth och Gocken in på ett fantastiskt sätt och tillfredsställer en längtan efter en ny mönsterflora.